omkring ett år. Jag tränar för att det ger mig frid i kroppen. Någonstans att koppla av från den vardagliga stressen. För mig är vingkungterapi att känna lugnet i kroppen och här och vara här och nu. Det blir jättemycket för mig i Wing Chun. Hej, jag heter Johan och jag har precis börjat träna Wing Chun. Anledningen till det är för att det verkar vara väldigt roligt. Och det kan jag också bekräfta att det är kul och ett jättebra sätt att komma i form. Tack för mig. Hej, jag heter Alex och jag tränar Wing Chun för att det är väldigt bra för min hälsa i alla fall. Spirituellt mest. Det handlar inte så mycket om att slåss och så här, utan det är mer som personlig meditation och träning. Så att det är, man klarar av massa saker utanför träningen också när man tränar. Så det är väldigt bra. Jag rekommenderar. Hej, mitt namn är Jonas. Jag dyker Wing Chun här nede hos Rafael. Han är en riktigt god tränare. Jag dyker Wing Chun för att det är en intresse för mig. Det utvecklar din kropp. Det utvecklar din sinn. Det udvikler, hvordan du helt tænker på, at du bliver en eminent fighter, men det er selvfølgelig ikke det, det skal bruges til. Det skal bruges til at forhøjne dig selv på alle mulige måder. Så calm down, train Wing Chun. You're not gonna be disappointed in any kind of way. That's it. Jag har tränat kampsport nu i snart 30 år och började träna Wing Chun som nybörjare för ungefär ett halvår sedan. Och det roliga är att jag har lärt mig väldigt mycket de här sista 6 månaderna. Detaljer som jag inte kunde, som jag har väldigt nytta av i det övriga kampsportandet. Det är en ganska bra klubb, bra miljö, trevlig atmosfär och som sagt väldigt lärorik. Hej, jag heter Willy. Och jag tränar Wing Chun. Anledningen till det är att det började med att jag älskade alla Bruce Lee-filmer. Delade jag och min kompis samma intresse. Så tänkte vi att vi börjar tillsammans. Och så gjorde jag det och det är sjukt kul.